Tycker ni om min gamla Anglia 65? Här är ju originalskick. Jag har fixat och reparerat lite och putsat upp den. Allt är 100. Hej hej. En riktig nostalgitripp. En gammal Anglias nerruta. Även kallad bärplockaren. Oj, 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 detta var en fin vagn. 1965. Fyrväxlad. Med MacPherson framdämpare. Här kan man komma upp i den facila hastigheten av 125 km i timmen. Det är en riktig racerbil i den. Det är 60 km. Ja, nu får vi lugna oss lite. Ja, nu går det för fort. Man kör 50. Tur i sommargrönskan. Med blommor och blad. Nu får vi slå ut pilen, Palle. Svänga till höger. En riktig bakelitratt. Vad tycker ni? Tycker det är jävlar så skoj i varje fall. Känn på axet. Tack så mycket. Här har vi den fantastiska motorn. En 1000 kubikare med kort slaglängd på cirka 55 hästar. Den här motorn användes även i de små Formel 3-bilarna på Ronny Petterssons tid. Så man trimmade till cirka 150 hästar. Det var rätt så bra. Ja, nu tar jag det i lite. 120 kanske. Ja, här har vi skuffen här bak. Med ett extra reservhjul. Och lite enkla verktyg som man kan byta vid punktering. Inte mycket mer än så, kan man säga.